laddar alldeles för mycket med mina ben. Jag ska vara stadigare med dem. Och att jag har lite sjalkastningar så att väldigt mycket svår på benen. Och det innebär ju att man lite omotiverat är på med sporrarna hela tiden. Så man har sporrar och driver egentligen utan att riktigt veta när själv. Utan då fick jag börja in benen, gör ont ungefär ett halvår. Sen slutar det göra ont. Det är bara att ge fan på att man ska klara det. När man väl får förklara för sig så är det egentligen ganska logiskt att man ligger stadigt längs med sidan här. Och jag jobbar fortfarande med att jag ibland glömmer bort det och att vara stadig nog. När man är stadig här, då blir jag stadigare i min sitt, så blir jag stadigare i min hand. Och det är lättare att ha just det här, försöka ha det här gummit. Nu funkar det inte riktigt bra för henne, men jag får verkligen anstränga mig och koncentrera mig. Så det är mycket just de sakerna. Jag har fått sitta ner mycket på hästryggen för att komma ner och runt hästen. Så att jag inte liksom sitter ovanpå hästen. Jag är ganska liten ryttare så att jag behöver komma ner och runt den. Och tyskarna tyckte väl att det var ganska bra om jag inte blev för smal. För då tyckte de att jag hade lite mer säte och sätta ner på kroppen på hästen så att det tyckte de var lite bra. Normalt avstånd som möjligt så får man dem att använda sig själv lite lättare. Det var också det de gjorde i Tyskland. De gjorde egentligen en väldigt extremt kort avstånd och ganska normala avstånd hela tiden. Ganska okomplicerade banor för att inte komplicera för mycket och få för mycket spänningar utan att kunna få den här, just den mjuka rytmen hela tiden.